Bouncing Betty och Portable Radio, ja. Och den här är ju... Reaper som gäller. Pavlov är väldigt bra på den här också. Får köra lite Burst och se om det funkar. Jag menar, jag... problemet jag tror alla har med Burst, men framförallt vad jag tycker själv är det här när folk sitter still och tittar och så missar man den här första salvan på dem. Och då tar det för lång tid att skjuta igen oftast. Och då är det verkligen 50-50 om man vinner eller förlorar den duellen. Men sätter man rakt på så går det väldigt fort och de här som sitter still i hörnen, de har inte mycket chans. Så det är därför jag tycker om det. När man är på G, då är det bästa vapnet. När man är lite rostig, då får man zona för det liksom. Det är bättre att köra någon ACR eller någonting som är lite mer användarvänlig. Så kolla här. Har de redan stuckit fram här? Oh! Va? Såg jag inte honom? Dumt av mig. Eller dumt var det inte. Det är ju inte så att jag liksom... Jag förstår inte, utan jag såg inte helt enkelt. Nej, det känns inte som en Type 95 omgång det här. Oj. Wow. Creeper. Oj, oj, inte nära mig, spring inte nära mig, spring inte nära mig, spring inte nära mig! Enemy airstrike approaching. Enemy cobra incoming. Så det är ett tips till alla, hela tiden. Om man märker att det är en missil på G, spring långt ifrån kompisarna. Om ni blir träffade så blir det i alla fall ingen double kill, utan... Nu ska vi se, vad fan är det här borta? Wow! Sneaky, sneaky. Jag får nog byta vapen, jag känner inte att det här var... Ja, som sagt. Känner inte att det var... rätt val för den här just nu med mitt nuvarande sikte. Trevligt att hinna reagera också. Fortfarande ingen som skjuter ner den. Ja, så stack den bara för det. Vilken jävla pissomgång det här var då.
kollar vi om de är här borta. Känns som jag springer åt fel håll i alla fall. Om man ska möta på motstånd. Vad, ursäkta mig. Hur mycket tål de? Nej, inte i som att nu är det kört här alltså. Ja, men hur kan jag få? Oj. Men jag började ju skjuta innan jag hörde han kom och klampades liksom. Så om man har, så jag brukar göra det, eller försöka tänka på det i alla fall. Ibland så kan det vara lite jobbigt, men när man är skadad där, om man har för mycket blod på skärmen, eller jordgubbsylt, det är vissa som kallar det. Eller gelé. Stå still då och ja, aim down sight och se om man kan kanske få någon som kommer springande, som blir någon som går på revenge eller någonting. I alla fall, så om man står någorlunda bra, så stanna upp och bara campa den sekunden tills man får tillbaks ja, livet. Sitt liv. Sin HP. Det är lite jobbigare i free for all och så när det är jävla spring eller när man befinner sig behind enemy lines. Outpost vill jag inte spela. Resistance. Ja, okej då. Ja. Oj. Ja, det var en riktigt tråkig match. Jag gjorde mitt bästa. Men ibland så blir det bara väldigt mycket folk som sätter käppar i hjulet på en. Om, ja, det var någon som frågade eller skrev att det är svårt att vinna, för ibland gör man sitt bästa och så hamnar man helt enkelt inte i det vinnande laget. Och jag menar, jag hade gärna varit i motståndare. Jag hade gärna varit den som suttit och plockat mina teammates när de kom springandes där. Och det är så, det är, man ska, det är därför man ska ha ett gäng att spela med, ett par kompisar som man tycker om att lira med, då vinner man mycket. Att köra själv i Team Deathmatch är inte alltid så lätt, och då fick jag en annan fråga, det var varför jag alltid spelar Free For All, om det är lättare än Team Deathmatch. Och Free For All är mycket lättare i en sån här match som jag spelade nyss. Då är Free For All mycket lättare. Men ibland så kommer man med folk som går 23-1. Och då är det jävligt lätt med Team Deathmatch. Och ja, det ser ju sig självt där egentligen. Ska vi ta... Jag tar den här. Jag gillar den här AK:n, den är ju dålig som fan, men... Oj!
Oh! Där var det... där var det... vad heter den? Vad fan heter den när man springer på? Stalker Pro blandat med... hallå! Med att han sköt på mig samtidigt så siktet flög åt helvete hela tiden. Då var det inte många kulor som träffade. Oj, redan hind på oss här. Det är ju... båda ju inte gott det här. Wow! Tar och... skjuter ner den då. Den istället, ifall de kör med radar och annat nasty. Kan det vara ganska nice att slippa det. Aj då. Såklart så... åh, så bytte jag ju bort den. Oj, ju tufft. Trappade här inne, var ju trevligt. Ja. Inte en... inte ett skott. Aj då. Vilken jävla... dålig början det här var. Vad fan? Ja, det var den va? Nej? Oj, rakt in i byggnaden där. Yes! Här har vi The Motherload. Sticker vi runt här. Nej, hej, hej! Vad dåligt siktat av mig! Känn den! Kom igen nu! Comeback-laget! Fick verkligen en flygande jävla start på oss då. Det är inte lätt alltså. Men det finns fortfarande chans att ta igen detta.
Det är det som gör, om man säger, skillnaden mellan Black Ops och Modern Warfare 2 och det här är det här fruktansvärda tempot man kan nå. Kolla nu om de är här borta. Får prata tyst så de inte hör mig. UAV online. Nu är de här borta. Nej! Aj då! De fick en sån jävla bra start. Så det var svårt att komma igen där. Ja, vi får ta en till i alla fall. Måste få lite... Kan inte börja så bra och sen då... Fortsätta sämre, det går ju inte. Men den... Men det är ju det här spelet lite nötskal, jag menar, jag spelar ju likadant. Det är inte så att jag siktade bättre första matchen än vad jag gjorde den här gången. Sen är motståndet annorlunda såklart, men... Det är väldigt, väldigt... Ja, det är lite slumpmässigt alltså. Och sen tycker jag känslan är detsamma. Man står och skjuter på folk, de dör inte. Sen så ibland blir man så här insta dödad. Och så undrar man, ha. Tyckte jag att i de första matcherna, speciellt på Dome, så kunde jag beskjuta rätt många skott där jag hade massa rött på skärmen och hade chans att återhämta mig. Och man märkte liksom när det var dags att ducka och springa undan och sånt. Inte så mycket i de här senaste matcherna. Då är det mer att man... Oj, där var han! Oj, där var han! Vad ska man göra? Sen var det ju... Har jag fått en del... folk som vill se... Eller vill höra om Star Wars The Old Republic och jämföra det med World of Warcraft och sånt. Och nu har jag spelat World of Warcraft så mycket mer än The Old Republic. Se om han kommer upp här så man får en god first blood. Nej. Vart stack de då? Upp dit? Nej. We've taken the lead. Jag trodde min kompis stod där. Jaha, han var där uppe. Sorry. Jag trodde det var safe där för att min kompis var uppe på balkongen. Eller ja, min teammate. Jag vet inte om han är min polare direkt. Får byta till full auto känner jag. Det var, och sen hade jag ingen Sleight of Hand Pro på den så det tog ju 4 år att ladda om. Sticker runt här, kolla. Aha, UAV online. Ready for launch.
Oh! Jag kollar ju där. Han satt kvar där framme. Nej, ut genom jävla fönstret. Siktar så jävla dåligt alltså. Tråkigt. Jag måste få mina killstreaks. Spela ordcheck efter detta så jag är jävligt hungrig. Sticka upp här. Här. Jag gillar det här stället. Det är ett väldigt roligt. Klarar man så att vara här uppe då kan man få så jävla mycket kills. Man täcker mer eller mindre halva banan. Sen är man ju väldigt utsatt också. Alla kan skjuta på en. Vilket gör det spännande. Det är lite som helikopterplattan på High Rise i Modern Warfare 2. Jag gillade det som fast som står där. Det var en utmaning som lönar. Tack för den. Wow! Igen, den killen. Han vet inte, han har inte sett den här banan innan, tror jag inte. Men! Ja. Gå in och ta hand om det här rummet och det är ju typiskt jävla kamparum alla hänger i. Och Juggernauten, har han satt sig ner i något hörn eller? Verkar så. Ja men vad fan var det för jävla slumpmässigt pred? Skjuter ni ner den helikoptern, eller? Enemy UAV spotted. Nej. We've lost the lead. UAV online. Okej, så mitt jobb blir uppenbarligen att hålla... ingen i vårt lag tar på sig ansvaret att hålla där borta vid camphyllan, så då måste jag göra det. Och det gör jag så gärna. Spela, vara lite teammate och avgöra matchen. Att jag tror att det kan vara svårt för dem att få något gjort om de inte får vara där de vill vara. Här uppe i kampcellet. Spela spelaren och inte... Bara utforma stratten efter motståndet och ingenting liksom vad man själv vill eller föredrar. Utan... Jag har fått döda honom. Så, ett annat sätt i och för sig, det är att hålla sig på den här balkongen. Där kan man täcka av en hel del. Men... Sticka runt här. Vadå själva fan? Ja, nu har de stuckit hit bort igen. Får ta och... Nu tog de min teammate där uppe. Aj, aj, aj.
Nej, nu tog jag upp mitt gamla av. Oh. Yes! Oj, det är six i alla fall. Nu kör vi. Kom igen! Yes! Ah, ja. Det blev lite revansch i alla fall i slutet. Funkar ju så fort jag bestämde mig för att sticka bort dit och hålla deras kampställe så att säga. Då lossnade med killstreaksen och allt sånt, så ja, det är bra att bekräfta för sig själv att det faktiskt är smart att spela så och tänka så helt enkelt. Och det får nog bli min livesesh, det här med rostiga livesesh, så får vi synas igen snart. Och ja, det var lite synd där att det blev jättebra matcher i början och sen var det sämre mot slutet, men ja, det är så det blir ibland. Vi får det gött allihopa. Hej hej.